Håll koll på den lokala fotbollen. Spana in lokalfotboll.se. Mot Vara, Johan. 1-0 i paus. Sen öste vi på i andra. Vad har vi att säga om detta, Johan? Ja, det känns otroligt bra. Det är derby och krossa, kör ner dem fullständigt. Äntligen fick vi lite islossning med mål och grejer med. För att i första halvlek så är de inte ofarliga när de väl kommer med sina chanser. De har ju lite halvchanser så här tycker jag, men annars tycker inte de skapar så mycket överlag så på hela matchen egentligen. Precis. Jag tror Peter gör en kanonvändning. De håller något farligt skott där. Ja, precis. Det är skönt att hålla nollan här också. Jätteskönt. Hur känns det själv? Du känns så trygg med boll. Johan, du tar ner dem som äpplen när de kommer emot dig. Det är Alexander som ger dig så mycket fina crossbollar där. Och gött steg har du med boll. Du har kul där ute nu, va? Ja, men formen är bra. Så att, då är det kul att spela fotboll. Ja, men så är det. Så är det ju. Men ja, det känns väldigt bra tycker jag. Nu firar vi detta i kväll, Johan, och sen så taggar vi om träning på måndag, så har vi match mot Skara på onsdag här, så precis, ser vi till att köra över dem också. Tycker jag, verkligen. Bra, tack för idag, Johan. Tack.